God morgon. Grattis på födelsedagen. Tack ska du ha. Är det bra med dig? Ja. Okej, då vaknar jag upp första dagen i Los Angeles. Och vi börjar med att åka till kontoret. Är du redo? Ja. Nu är jag redo. Jag mässade just Elis och sa att han måste slänga all mat, alla mackor och frukt och sånt där innan han går igenom tullen. Annars så kommer han hamna i fängelse och sitta där. Det finns ju speciella fruktbarnfängelser här. Det vill vi inte. Vet du vad jag tycker att den här bilen gör? Och sen, jag tycker att den luktar hasch. Ja. På riktigt. Gör det inte som det luktar jättemycket hasch. Ja, det gör det. Jag tror vi har fått en haschmobil. Nej, men alltså det luktar ju fruktansvärt mycket hasch i den här bilen. Men det gör det. Det här är riktigt. Det här är en pund. Det är någon jävla som har partat i den här bilen. Suttit och bara. Lite nötter. Lite nötter. Jag väntar på en kaffe. Och så vill jag faktiskt slå ett slag för de två sofforna som är där. Där skulle du ha dem på kontoren istället. Ja, faktiskt så skulle jag faktiskt ha dem på kontoret. Tänk vad bra det hade varit i de där sofforna. Det känns som små klippansoffor från IKEA. Men de är så små. Jag vet inte var de kommer ifrån, men bra är de. Men jag tycker jag sitter bra här. Jag skulle kunna sitta här länge. 2 veckor typ. Men är det här liksom en studio? Det står nummer 3. Ja. Det som görs här inne är tv-serie för Amazon som handlar om liksom Hollywood-studiorna typ 30-talet. Så att de brukar spela in en massa scener, alltså hasar runt här och gör scener på det här området. De är ju superhemliga här på riktigt så att man får... Det är nästan farligt att jag filmar nu. Men alltså, ja, men du vet, alltså, de är paranoida. De är paranoida för hur hemlighetsmakeri. Det är de verkligen. De är livrädda att saker och ting ska komma ut. Det är mycket mer än i Sverige. Så att jag märker så fort jag börjar prata, vi håller på med det här projektet. Och bara, vad gör ni här inne? Kan jag ibland komma in så här, vad gör ni här inne? De bara, nej. De vågar de inte. Men vad ska jag göra nu? Vad sa du? Vad ska du göra nu? Nu ska jag... Jag ska förbereda. Om en kvart så kommer en författare hit. Eller författarna. Per. Och Chris. Och Mike ska vara med över Skype. Då ska vi diskutera... feedbacken som vi har fått från kanaler. Från kanalerna. Om andra avsnittet. På Dicks. Swedish Dicks, exakt. Happy birthday. It feels good. Feels good? Good? Yes. I'm gonna tell Natalie though that I forgot to tell you happy birthday for a couple hours. So that she doesn't feel so bad. No, you forgot her birthday. Yeah, I know. That was a terrible thing. But as I said, I didn't forget it when I woke up. I keep saying that. I don't think anyone will believe me. I don't think we do. Det här är Elis dator och jag älskar den här texten varje gång man öppnar den. Då är man lite extra taggad så här på att sitta och redigera. Nu är batteriet slut här, det är 3% kvar så att då byter vi om och så drar vi ut och springer och upptäcker Eli. Fredagsmyset har redan börjat. Jag drar ut och springer. Bara du är tillbaka, vi åker ifrån om 30 minuter. 30 minuter? Ja. Ja. Det är exakt om en halvtimme. Ja. Klarar du det? Ja. Ja. För annars, du vet, trafiken är så tuff. Ja, så att, nej, precis om 30 minuter. Okej då. Yes. Ja, det var som fasiken. Då är jag ute och här var det ju sjukt fint väder. Så att det blir en härlig springtur på 30 minuter. Så jag måste skynda mig. Jag vet inte riktigt var jag ska springa. Så... Men nu är jag på väg hitåt, så vi fortsätter hit.
fy fan. Nu står jag här uppe med en så här typisk skylt som de brukar ha. Och det är så jävla gängligt här uppe. Det är skitläskigt. Så att jag klättrar ner igen. Kolla klockan. Satan. Det är 17 över. Då är 13 minuter på mig att springa hem. Klockan är 31, så jag är en minut sen. Okej. Är jag i tid? Ja, det är du. Bra. Ja, det är du. Du är i tid, du är väldigt bra i tid. Det var sjukt kul att springa här. Det var varmt. Men det var roligt att se lite nya saker. Det var roligt att springa upp på den där grejen. Men nu kommer vi lämna kontoret och då åker vi och hämtar Elis som kommer med flyget. Hej då! Hur känns det att få hämta Elis nu då? Ja, men nu känns det bra. Jag hoppas vid gud att han är på bra humör när han kommer. Så att han inte typ så här har tagit ut skilsmässa från sin far. Det skulle kunna hänt. Hade jag varit Elis, då hade jag valt en ny far. Skit att vi blir sena till Elis. Så det är ju liksom som en jävla film. Han kan inte följa med. Och när han kommer hit, då landar han... Jag tror han landar lite tidigare än vad han skulle. Och så går det jättebra i tullen. Och så sitter vi i någon jävla bilkö. Det är ju som... Han måste få glass när han kommer. Han måste få glass och mycket kärlek. Ja, där går han. Där går han. Elis! No, my son is coming. Stopping in the red. You got to pick your son up in the white zone. Okay, thank you. Skynda dig, fort. Hoppa in här. Sluta åka runt. Ja, men vi får ju... De kommer ju... De ger oss $100 ticket. Alltså, de bötfäller oss direkt. Alltså, man får inte stanna här. In. Sjukt svårt att hoppa in. Ja, jag förstår det. Ja, men älskling, han kom efter oss. Inte på mig. Men jag har inte skylt på dig. Jag har ingen har skylt på dig. Grattis på födelsedagen. Tack. Hej älskling. Hej. Välkommen till dig. Tackar. Vår plan nu, det är att vi äter någonting på en gång. Och sen kör jag hem dig och Orre till lägenheten. Ja. Jag tycker vi gör så här, vi snurrar till en restaurang. Ja. Fuck. Alltså inga specialbeställningar. Men varför kan ni inte bara äta det som typ de sa, men vi har gjort den så här. Ja, varför ska ni säga, jag vill ha det men jag vill inte ha, och så kommer det mer inte än vad som ska vara kvar. I'd like to make a special order Elis ligger där uppe och vilar lite och pappa åkte till jobbet. Så jag är kvar här, hemma själv. Och tänker att jag fortsätter min träning. Okej, nu ska jag... Vad gör jag? Jag får springa. Kör lite improvisationsspringa. Jag har sett lite. Jag tror jag har ett run på G. Så kör vi.
LA, första dagen. Sprungit 2 gånger och det har varit fantastiskt. Börjar jag gå hem och väcka Elis. Och sen ska vi fira pappa ikväll. Så det blir kul. Jag tror inte du ska sova mer, då kommer det bli svårt att sova ikväll. Nej, men det är det de gör. Ja. Mm. Kom ner så gör vi det. Elis, du får inte somna om. Det var min... Men, vad hände med middag igår? Middag igår? Ja. Vad menar du med middag igår? Men snälla, kan du bara sluta hålla på? Orkar inte. Du ska vara rolig och hoppa över en hel dag. Va? Ja. Vad du hoppa över en hel dag? Jag hänger inte med, Elis. Jag gör så här. Jag hämtar filerna. Du hackar datorn. Så kommer jag sen med The Hacks, Capalax. Så kan vi ladda ner systemet och sen har de det de behöver. Alltså, sover du fortfarande? Kom ner nu istället och vakna till. Alltså... Hörru, du är ju helt förvirrad. Kom ner nu, drick lite vatten. Okej, jag behövde ta fram kameran. Det här är så jävla coolt. Det är en sån där. Jag glömde bort vad det heter. Jag måste springa upp och berätta för Oscar. Det är en sån här zippelinare utanför. Vad är en zippelinare? Kom och kolla. Kolla ut. Nej, vad tog du vägen? Vad fan är den? Där borta. Ah! Min tå. Ser du? Nej. Ja! Nej, vad coolt! Det är en luft, en så här avlång luftballong. Ja, jag tror det är zippelinare. Shit, vad coolt. Så där då har vi tagit oss ut och vi är på väg att hitta någonstans att äta. För idag fyller pappa år så vi ska käka lite middag tillsammans. Hey, you wanna know how I got so dope, losing my control. Now you wanna know. Hemma igen och ja. Jag tror inte det händer så mycket mer idag så vi säger väl hej då. Ja, och jag tycker vi har lärt oss ganska mycket idag. Bara för att man kommer för sent till någon på en flygplats så behöver det inte betyda att man är en dålig människa. You wanna know how I got so dope, losing my control.